Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Alltså det står på diskmaskinen att den ska vara silence, men den är fan inte silence, den låter så jävla mycket. Jag har redan spelat in en video idag för att jag håller på att spela in en video till min Instagram där jag provar en foundation. Allting har tagit jättelång tid idag och jag skulle typ vara färdig med det som jag skulle vara färdig med idag för typ 3 timmar sedan. Sen var det egentligen saker vi skulle göra idag som vi troligtvis inte kommer att göra. För vi är inte bästa kompisar just nu. Selma är här i alla fall. Hejsan. Jag pratade med Hebbe och vi kanske ska åka till, eller de kanske skulle åka till GKs på fredag och jag kanske ska följa med. Jag har inte ätit frukost i alla fall, så jag ska göra macka och lite kaffe tror jag. Alltså jag skulle ta sådana lådor vi skulle slänga in här i bilen som vi ska slänga. Bryta av hela jävla naglen. Spegeln som jag vill ha på Ikea, den finns typ ett i lager i Helsingborg. Vi ska åka dit i alla fall, kolla på några andra speglar, se om det är någon spegel som jag vill ha utöver den jag hade tänkt mig. Jag kom på att vi hade glömt Ikea-påsen, så jag skulle ringa Sebbe, men jag ser nu att han har den med sig, så jag tror. Sen även Mediamarkt för att jag behöver köpa ett nytt stativ. Jag ringde dig, men du hade påsen med dig. Hittat en grej på Mediamarkt. Andra gången vi är här. Nätverkskabel. Ja just det, nätverkskabel. Borde inte det vara här någonstans? Vi är i bilen, vi ska bara köra närmare Coop. Och så ska vi in där lite snabbt och se om vi kan hitta mer typ vegogrejer. Och så, jag har aldrig varit på ett stort Coop tror jag. Så, sightseeing. Oj, nu är vi hemma. Jag tar med lite taco. Ska jag äta lunch. Vi har handlat på massor jävla olika ställen. Jag hittade lampa och spegel i alla fall till min sminkbord, så jag är nöjd med. Och även ett stativ till kameran. Det är skönt. Vi lyckades hitta en duschtvål. Det var ganska länsat på det överallt. Vi har även så här under de här dagarna fått köpa pasta från typ 4 olika affärer. För den inte har funnits. Toalettpapper fanns inte någonstans, så det har vi fortfarande inte. Sen köpte vi en sån här till vår SodaStream som vi ska prova. Och en diskborste. Woho! Detta stativet köpte jag. Det var jävligt dyrt, men får det väl vara värt. Jag har ätit klart och jag ska fixa med denna, för jag behöver snart spela in en uppdatering på min Instagram-video. Liksom kolla mitt gamla stativ. Jag fick fucking tejpa det. Jag fick tejpa fast i bordet för att den håller på att falla ihop. Ska vi se. Alltså det var jättekonstigt på Mediamarkt för typ man hade inte så mycket och det såg typ ut som att de skulle stänga igen affären. Och det var typ inga skyltar eller någonting som var skitsvårt att veta vilken som var vilken. Och ja. Så. Så. Jag har spelat in första uppdateringen på min Instagram-video. Jag ska fixa min nagel nu innan jag hinner bryta den. Så jävla tråkigt, men ja, det måste göras. Min nagel är fixad. Nice. Ska vi se. Ska jag sätta mig här vid sminkbordet? Nu blinkar mitt batteri. Det var ju fan. Så, nytt batteri. Alltså i mina vloggar. Jag tycker ändå om att men typ ha någonting att prata om. Någon starta någon form av diskussion. Så att vi kan diskutera saker nere i kommentarerna bland annat. Jag uppdaterar min dator ganska nyligen och plingar den och har sig. Det har den inte gjort innan. Nej, men jag tänkte starta en diskussion om någonting som jag ändå har sett ganska mycket om
att folk stör sig väldigt mycket på. Står väldigt mycket om det här, typ på så här skvallerbloggar och Instagram sidor och sånt här. Så jag tänkte vi kan diskutera det idag. Och det är liksom det här fenomenet med att influencers tycker att deras jobb eller deras yrkesgrupp eller yrket de utför är, alltså det är svårt att sätta ord på det här utan att göra någon väldigt arg, men att deras arbete är jobbigare och mer krävande än ett vanligt jobb. Och även mycket det här med att väldigt många anser att väldigt många influencers är väldigt lata. Att det är väldigt många influencers som klagar mycket i sina vloggar och sånt här. Att de inte har tid med att göra saker. De har inte tid att få ihop sitt liv med mera. Och jag har sett det här mycket i kommentarsfält och ja, som sagt, skvallerbloggar och Instagram och sånt här, att det är någonting som folk verkar störa sig på väldigt mycket. Och folk tycker att det är en väldigt konstig sak att uttala sig om, just med tanke på deras arbetssituation. Så ja, alltså ja, jag har suttit och tänkt på detta lite. Nu tänkte jag prata lite utifrån mig. För just nu, som det ser ut, så är jag ju arbetslös. Och det är ju liksom inte frivilligt. Så att ni liksom inte tror att jag såg mig för att jag skulle jobba med YouTube på heltid. För så är det inte. Jag är ofrivilligt influencer just nu. Men man skulle ju kunna säga att jag lever som en influencer. Och just nu så sysslar jag liksom bara med sociala medier på 100%. Men det är ju då lite ofrivilligt. Så det enda skillnaden då mellan mig och andra influencers är ju då att jag inte tjänar några pengar på detta. Det är en del, alltså så här, pappersarbete som jag inte behöver sitta och hålla på med. Eftersom jag inte drar in några pengar så behöver jag ju inte sitta och fakturera på massa grejer med samarbeten och så här. Jag behöver inte tänka på att jag behöver liksom inte tänka på att jag ska ha ett eget företag. Jag behöver inte tänka på att jag ska skatta på pengarna jag får in, eftersom jag, alltså det är inte många kronor i månaden jag får från min YouTube-kanal liksom. Min årsinkomst från min YouTube-kanal, alltså den syns typ inte ens i min deklaration. Så det är ju liksom ingenting jag behöver syssla med. Så den delen av influencer-yrket kan man ju ta bort från mig. Så jag vet inte riktigt hur tidskrävande det här är, eftersom jag inte själv sysslar med det. Och sen är det ju då även pappersarbete, eller pappersarbete säger jag, men administrativa uppgifter som till exempel svar på mail om samarbete och sånt här. Jag känner ändå dock att jag har en ganska bra insyn i hur det funkar, hur mycket tid det tar och så här, eftersom för några år sedan så var ändå min YouTube-kanal mycket större än vad den är nu, och den var ändå ganska framgångsrik, så jag tjänade ändå ganska bra pengar på min kanal, och jag fick ändå mycket mail från olika företag om samarbeten och sponsring och såna här saker. Så jag känner ändå att jag liksom har lite koll på vad det innebär. Om vi tänker så här, så tror jag inte att den här delen med att svara på mail, med faktureringen och sånt här, kan ta upp så mycket tid. Vissa vill få det att framstå som, för om vi tänker så här, om man räknar en arbetsdag brukar ju vara på ungefär 8 timmar, kan vi säga. Och i flesta fall så jobbar man ju 5 gånger i veckan om man liksom har en heltidstjänst. Så jag kan ju själv känna så här att om man sitter 1 gång i veckan, 8 timmar i sträck liksom, så känner jag ändå att man skulle kunna få allt det arbetet gjort. Alltså det känns ganska realistiskt. Det känns ganska realistiskt att man skulle få det gjort på 8 timmar. Så jag förstår att man kanske inte sitter och gör det här 8 timmar på en dag. Men man kanske kan sprida ut det en halvtimme där, en halvtimme där. Så att det sammanlagt blir liksom 8 timmar. Om ni förstår vad jag menar. Det känns ändå ganska realistiskt att det hade varit en bra tidsram för att hinna klart detta. Till folk som vloggar, alltså att vlogga sin vardag, det är ju krångligare än att om man inte skulle vlogga det. Liksom man måste komma ihåg att filma, och om man ska göra någonting, till exempel städa, så om att städa skulle
tagit typ en timme i vanliga fall, så tar det kanske 3 om man ska filma allting. Alltså det tar ju längre tid just för att man måste komma ihåg att filma. Om man nu har någon annan som filmar åt det, så har man inte riktigt det här problemet. Men om man gör allting själv så tar det ju längre tid. Jag vet själv detta eftersom jag har ju liksom, jag har ju vloggat sedan jag var typ 13-14 och jag är 22 idag. Så jag är liksom ändå medveten om detta. Alltså ursäkta att Sebbe sitter och skriker över bakgrunden, men ja, jag kan inte göra någonting åt det. Han vägrar vara tyst. Men liksom min personliga åsikt i detta är att det är lättare att vlogga än att ha ett vanligt arbete. Alltså det är bara min personliga åsikt. Om du vloggar så tycker du mest troligtvis att det är roligt, annars fattar jag inte varför du sysslar med det. Och alltså helt ärligt, att filma sin vardag, du kan välja att göra vad du vill den dagen och så filmar du det och tjänar pengar på det. Alltså jag, min personliga åsikt är att det är mycket lättare och roligare än ett vanligt arbete. Och sen om vi ska diskutera redigering av material. Jag har diskuterat detta innan, men det är väldigt många som tycker att det tar väldigt lång tid. Ja, men som bara, men det tar typ 3 dagar för mig att redigera en vlogg. Och alltså jag har väldigt svårt att förstå det, eftersom jag själv sällan spenderar mer än max 2 timmar på att redigera en video liksom. Jag överstrider sällan 2 timmar. Oftast går det mycket snabbare. Alltså jag tycker ändå jag gör ganska mycket med mina videos. Liksom jag ändrar med ljuset, med värme, med kontrast och så här. Lägger till olika texter om det skulle behövas. Pop-up bilder, liksom ljud. Ljudeffekter till olika pop-up saker och såna här saker. Och liksom, det här skulle jag ändå räkna in i min standardredigering. Det är det här jag gör med exakt alla videos. Alla videos som jag lägger upp, så gör jag någonting av detta liksom. Och liksom, alltså jag personligen tycker inte att min redigering är dålig. Man kan ju redigera på olika sätt. Vissa kanske tycker det är roligare om man har mer typ så här speed up. Vissa tycker om det är roligare, eller tycker det ser bättre ut om man inte har det och typ har mindre småklipp från olika vinklar och så här. Det är lite av en smaksak, men jag tycker liksom, jag tycker inte min redigering är dålig. Sen är det ju här liksom, vi alla är olika individer, alla saker tar olika lång tid för alla. Men alltså jag har väldigt svårt att tro att redigera en vlogg skulle ta flera dagar. Då känner jag lite att då prioriterar man fel saker när man sitter och redigerar kanske. Och inte riktigt gör vad man ska och räknar in tiden där du har gjort annat än att redigera. Och överdriver väldigt mycket när man säger att det har tagit flera dagar. Sen så tänkte jag även göra en lite så här rolig jämförelse med liksom influencer-yrket, YouTube-yrket med ett yrke som jag hade senast. Och mitt senaste jobb jag hade, då arbetade jag som maskinoperatör. Jag jobbade då 2 skift och det innebär då att man jobbar tidigt ena veckan och sent ena veckan. Arbetstiderna kan ju skilja sig från plats till plats. Jag har liksom jobbat 2 skift nästan på alla arbeten jag har varit på, men det har ändå skilt sig ganska mycket från arbetsplatserna. Jag jobbade ena veckan 05.15 till 14 måndag till torsdag, och sen på fredagarna så jobbade jag 05.15 till 14.45. På jobbet jag hade innan, då jobbade jag ännu längre på den fredagen, för jag jobbade till 4. De fredagarna var inte roliga, ska jag säga. Och sen då min ojämna vecka, eller den andra veckan då. Då jobbade jag måndag till torsdag 13.45 till 22.45 och var ledig på fredag. Och sen så kan man ju även räkna in att jag behövde pendla till mitt arbete. Jag hade 5 mil till mitt jobb, enkel väg. Så det blir 10 mil om dagen. Och det tog runt 40 minuter för mig att köra till arbetet. Och sen så behöver jag även vara på jobbet 15 minuter innan jag börjar. För ja, men att byta om, sätta in sin mat i kylskåpet, gå på toa, sådana saker ni fattar. 15 minuter innan jobbet. Så liksom får ni ändå en uppfattning om hur in i helvetes jävla tidigt jag gick upp på morgnarna. När jag behövde vara på mitt jobb klockan 5 på morgonen. Ingen bra tid i mitt liv. Sen så kan vi även ta upp rasterna då under min arbetsdag. Jag hade bara 2 raster. Ja, det brukar man ha. Men jag hade 2 15 minuters raster under hela
arbetsdagen. För det var så här på två arbetsplatser jag var på, att jag bara hade 15 minuters rast. Så under den perioden, som typ nästan var ett år, så åt jag inte en ordentlig lunch på hela den perioden. Alltså detta berättar jag för att jag vill att ni ändå kan, ni som kanske inte har ett arbete än, som kanske är lite yngre och inte har jobbat och så här, att ni kan få en insyn på hur det kan vara på en arbetsplats och liksom en arbetstid som man kan ha. Liksom alla jobbar ju liksom inte 7-4 måndag till fredag, utan arbetstider kan skilja sig. Och sen, alltså det kan ju diskuteras ens arbetsuppgifter och ens arbetstider. Vissa tycker om vissa tider och arbetsuppgifter, vissa tycker inte om det. Jag själv, jag hatade tiderna, det var hemskt att gå upp så tidigt, alltså det förstörde hela mitt liv. Och även arbetsuppgifterna som jag hade var sjukt jävla jättetråkigt. Och det är absolut inget jobb för mig. Men det finns väldigt mycket människor som trivs med de här arbetstiderna, som tycker om att gå upp väldigt tidigt, som tycker det är skönt att vara hemma tidigt på dagen, och som tycker om att jobba tidigt ena veckan och sent andra veckan, och som tycker det är kul att stå och göra exakt samma sak en hel dag, 8 timmar konstant. Vi alla är ju liksom olika, men här är ändå liksom en insyn på hur det kan se ut på en arbetsplats som man jobbar på liksom. Så kan vi ju då jämföra detta lite med att vara influencer / youtuber. Du kan ju liksom jobba, välja att jobba exakt när du vill. Du kan välja att jobba på morgonen om du vill det. Du kan välja att jobba på natten. Du kan välja att jobba på kvällen, mitt på dagen. Du kan ta rast exakt när du vill. Om du vill ha 15 raster på en dag, då kan du ha det. Liksom, du kan sitta i soffan och arbeta samtidigt som du äter lunch. Rasterna kan man ju lägga upp hur man än vill. Du själv kan ju välja exakt när du vill vara ledig. Vill du ta om du känner att, men idag så vill jag jobba extra mycket för att jag vill ha en ledig dag imorgon, då kan du göra det, för det är liksom ingen som bestämmer hur du ska ha det. Du är liksom din egen arbetsgivare. Du bestämmer själv hur du ska lägga upp din dag. Du kan även välja att ta semester när du vill. Du kan välja att jobba lite extra hårt och sen välja att ta en vecka semester till exempel. Jag personligen kunde inte ens ta semester på mitt förra jobb, för jag var ju tvungen att jobba ihop ett helt år innan jag kunde ta ut någon betald semester, och så är det ju på de flesta arbetsplatserna. Jag tänker så här att jag själv personligen skulle vara liksom extremt lycklig om jag hade haft möjligheten att kunna lägga upp mina dagar precis som jag ville. Det hade verkligen varit extremt skönt. Liksom att kunna vara ledig precis när man vill, och man känner att, men idag så skulle jag behöva vara ledig för att jag har de här ärendena jag måste göra, jag måste tandläkaren, bla bla bla, såna här saker ni vet. Att man bara kan vara ledig den dagen och välja att jobba mer en annan dag. Och liksom kunna välja det här hur många dagar i veckan som du skulle arbeta. Ena veckan kanske du bara vill jobba 3 dagar, den andra veckan kanske du jobbar 7 dagar. Alltså kunna välja det här, alltså personligen så hade jag tyckt att det var extremt skönt att kunna göra det. Och jag tror nog att det är väldigt många andra människor som skulle hålla med om detta, att det hade underlättat extremt mycket i ens vardag. Men liksom, verkligheten för oss flesta så är ju faktiskt inte det här möjligt. De flesta arbetsplatserna har ju fasta scheman som måste följas, och det är väldigt logiskt, för annars skulle inte företag och arbetsplatser kunna fungera. Liksom, folk kan inte komma när de vill, arbeta när de vill, gå hem när de vill. Alltså det funkar inte, man måste ju ha ett fast schema för att hålla ihop. Sen så kan jag också förstå det här att alla människor inte klarar av att kunna lägga upp sitt arbete själv. Det är ju ett väldigt stort ansvar att lägga upp sina arbetsdagar själv. Man måste ha mycket disciplin. Och jag känner lite det, att det är det som gör att väldigt många influencers som pratar om det här med att de inte har tid med saker, det är att de har dålig disciplin och dåliga på att planera upp sina dagar. Det är ju så, vissa av oss har ju mycket svårare för det än vissa andra. Men jag tror i grund och botten att det är mycket som gör, alltså anledningen till att de känner att de inte hinner med saker, det är för att man är dålig på att planera. Och sen så förstår jag att man inte har samma ekonomiska trygghet om man har yrket som influencer och youtuber. Det är ju liksom inte samma månadslön varje månad, du vet inte. Du kommer inte få ut 24 000 varje månad liksom. Så någon månad kanske du tjänar så mycket, någon annan månad tjänar du mindre. Alltså det är ju lite oklart, men sen samtidigt så tjänar ju väldigt många influencers
mycket, mycket, mycket mer än vad många med en heltidstjänst på ett vanligt jobb gör. För jag har märkt liksom det att de som folk kanske stör sig på, det är de här lite större YouTubers och influencers. Och de tjänar ju faktiskt bra med pengar. Om de liksom skulle få ut kanske 100 000 en månad och kanske 80 000 en annan månad, så är liksom de där 80 000 väldigt mycket mer än någon som kanske får ut 18 000 i månaden. Så när vi pratar om de som är större, så skulle jag väl ändå kanske säga att de ändå har en ganska bra ekonomi och ganska trygg ekonomi. Men sen samtidigt så är det så här, alltså du är inget jobb som håller för evigt. Du kommer ju kanske inte alltid vara störst och bäst och tjäna mest. Men sen samtidigt så är det ju faktiskt lite så också på en arbetsplats. Man kan bli sparkad. Det kan hända andra saker som gör att man liksom inte får sin vanliga lön. Och sen just det här med att man får jobba hemifrån. Och jag tror att det är extremt många som tycker att det är en väldigt stor fördel att kunna jobba hemifrån. Just för att kunna slippa pendlingen bland annat. Liksom, det är inte konstigt att pendla 1 till 2 timmar om dagen för att komma till och från sitt arbete. Det är ju verkligheten för de flesta. Och jag tror nog att många hade tyckt det var skönt att jobba hemifrån. Liksom för att slippa det här, för att få mer tid med sin familj och vänner. Och tid för sig själv liksom. Det finns såklart massa andra saker som man kan jämföra. Till exempel liksom psyket. Hur det är att liksom att filma sig själv och visa sig för flera hundratusentals människor. Det kan man inte må så bra av. Vissa arbetsplatser, väldigt stressigt, tar på psyket. Alltså ni förstår, det finns ju väldigt mycket saker man kan jämföra i olika yrken och så här. Men jag känner ändå att det var typ de här sakerna som, vad jag har förstått, är de här sakerna som folk typ stör sig mest på. Och jag känner ändå att jag har pratat väldigt länge om detta, så det behövs nog inte fler exempel. Min personliga åsikt då är att jag skulle säga att det är jobbigare att ha ett vanligt jobb. Alltså särskilt när du jobbar med någonting som du verkligen inte tycker om, eller som du till och med hatar. Och liksom det är ju faktiskt en verklighet för väldigt många människor. Alla kan inte bara, ja men jag säger upp mig och skaffar mig mitt drömjobb. Liksom alla har, alltså jag tycker det är väldigt konstigt att säga så, att, men ta chansen, bli något annat. Alltså verkligheten är ju så att alla kan inte göra det. På grund av kanske ekonomi, på grund av att man kanske inte ens kan plugga till det man vill, för att man kanske inte har betygen för det och inte har någon möjlighet till att kunna läsa upp dem. Ja, alltså ni förstår, det finns ju mycket bakom som gör att man kanske inte kan få sitt drömyrke. Och även liksom om du har ett arbete som du älskar och tycker om att gå till, så kanske det är svårt att få ihop vardagen när man liksom inte själv får lägga upp sina arbetstider. De flesta människor planerar ju sitt liv ut efter sitt arbete. De planerar ju inte sitt arbete ut efter sitt liv. Utan livet måste ju följa hur arbetet ser ut. Och jag tror det är mycket där det ligger, att om man är influencer och youtuber så behöver du liksom inte, om du vill göra någonting någon dag så kan du lägga undan ditt arbete och göra något annat istället. Men det kan du liksom inte om du har fasta tider, för då måste du liksom vara där. Det är ju liksom vad jag själv tycker, att det skulle vara svårare med ett vanligt arbete. Det är lite konstigt att folk som liksom är influencer och youtubers som inte tycker att de får ihop sitt liv med typ barn och vardag och sånt här. Men när alla andra som liksom har ett fast arbete med fasta tider får livet att rulla på. Då känner jag ju mest att då planerar man inte bra själv. Och man kanske borde tänka över hur man lägger upp sina arbetsdagar och hur man lägger upp sitt arbete. För då har man ju troligtvis prioriterat fel och, ja, inte planerat så bra. Den här delen av videon var liksom inte för att liksom försöka klaga på någon av jobben jag har haft. Eller några jobb överhuvudtaget. Och liksom jag är inte en sån här som sitter och säger att influencer och youtuber och sån här yrken inte är ett arbete. För det tycker jag, tjänar pengar på någonting så är det ett jobb.
lägger du ner flera timmar om dagen på att göra någonting, så är det ju en tjänst som man borde få betalt för. Liksom, det är ju ingenting konstigt. Jag vill liksom inte klaga på influencers som klagar, även fast det kanske är det jag har gjort i videon. Men jag tyckte bara att det är en intressant diskussion. Och jag har sett väldigt många som blev väldigt upprörda över det här. Vad tycker ni om detta? Tycker ni att influencers är lata? Vad är era tankar och era åsikter? Ni får jättegärna dela med er om vad ni tycker i kommentarerna. Dela med er av era åsikter och era erfarenheter. Nu har jag en jävla massa grejer här. Jag vill liksom inte plocka ner det här, för jag ska fortsätta filma en sista gång om typ 5 timmar igen. Det var denna spegeln jag köpte i alla fall. Och sen så köpte jag de här lamporna. Det är inte sådana som jag haft innan, för de här var mycket billigare än de jag haft innan. Jag tror bara det att det inte är LED-belysning i. Så jag köpte 2 sådana. Och så lampor till då. Nu håller vi tummarna på att det här går och bla bla. Jag måste ha verktygslådan. Typ den första IKEA-grejen som någonsin har varit lätt att sätta ihop. Det gick faktiskt väldigt snabbt och smidigt. Och jag tror den sitter rakt också. Nu ska jag sätta upp spegeln. Och alltså, jag är inte bra på att läsa instruktioner. Jag kan inte läsa instruktioner. Kan inte läsa recept. Fattar ingenting. Men sen kan jag göra det. Om någon berättar för mig hur man ska göra, så kan jag göra det. Så det är det som är bra med mitt och Sebastians förhållanden. Förhållanden. Vi hoppas bara vi har ett. Förhållande. Det är att han kan läsa beskrivningar väldigt bra. Förklara för mig hur man ska göra, och så kan jag göra det. För att han kan inte göra det. För att han har tummen mitt i handen. Men jag tror typ jag fattar. Alltså, jag tror man ska använda kartongen som riktlinjer. Sebbe skulle bara spela färdigt sitt game. Sen skulle han komma och hjälpa mig. Så. Spegeln är uppe och båda lamporna. Och det ska jag ut på en liten gångtur. Nu håller jag på att laga mat. Jag trodde att Sebastian skulle ha gjort mat till mig när jag kom hem. Men det hade han inte. Så nu får jag stå här och göra min egen mat. Vi har ättika så här runt om för katterna hoppar upp här. Vi försöker få dem att inte hoppa upp på spisen. För i natt vaknade jag av att den här plattan tutade. För den gör det om man ställer någonting på den. Och så kollade jag hit och då satte 2 katter här. Så jag ska steka så här konserverad svamp. Ha i spenat. Och typ lite så här matlagningsgrädde och någon krydda och så lite pasta till. Detta ser ändå ganska gott ut. Jag sprutade på typ så här lite så här tryffelspray också. Så jag är taggad på att äta detta. Jag måste hålla mig vaken med, eller hålla mig vaken, så trött är jag inte. Men jag måste liksom ha sminket på mig 2 timmar till för den här videon. Jag ska upp ganska tidigt imorgon, för klockan 8 så ska jag vara på en arbetsintervju. Jag måste duscha och sånt också. Och plocka undan i sängen, för här är inte så bra. Men det får vara allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!